Nu har jag här då två stycken järnspikar. Det fungerar bättre med järnspikar än sådana här galvaniserade spikar. Och så har jag lött fast då ledningar till de här kontakterna så att jag kan mäta resistansen. Om jag kopplar ihop det här så skulle det visa 0 ohm. Så här. Då är det liksom ingen resistans. Så kan jag trycka ner det i en blomkruka med en mycket torr jord. Det ser man av blomman som jag har slokat. Och nu visar den då en resistans på drygt 7 kilo ohm. Det här kan variera väldigt mycket beroende på kruka och jord och så vidare. Men omkring 7 kilo ohm. Nu ska vi se då när jag vattnar den vad som kommer att hända. Och där ser vi nu då att resistansen minskar därför att nu blir det här jorden mera ledande när vi tillför vatten. Vi ska fylla på ännu lite till här. Ska vi se nu då. Så, nu blir jorden en bättre ledare. Och då sjunker resistansen. Och nu kan man utnyttja det här då så att resistansförändring i torr och våt jord kan användas då för att skapa någon typ av larmapparatur. Så när det blir torrt, alltså resistansen stiger, så kan den börja larma då när det är dags för bevattning.